Gott. Ett. Två. Kör. Invändigt nummer ett Small Talk, utifrån nummer tre Hayasan Arvels och sju Rallycross. Det börjar illa för nummer två Diamond Breeze och fyra Carnevale som galopperar, och det gör också nummer nio Östens Skop. Galopp också för fem hästar. Diskvalificerad nummer två Diamond Breeze, André Eklund. Tre Hayasan Arvels för ett Small Talk. Sju Rallycross, åtta New Future. Sedan som diskvalificerad nummer fyra Carnival, Niklas Lindblad. Första 500 meter efter en 15,8. Leder gör nummer tre Hayasan Arvels. Har snett utvändigt åtta New Future. Sedan ett Small Talk och sju Rallycross. Invändigt sedan 10 Buick Prodder, i andra spår 6 Floalts Alistiar. Längre ner i andra spår, där hittar vi nummer 13 Delicious Brown. Sedan också 11 Bravard Honan och 12 Major Top. 8 New Future fram utvändigt nummer 3 Hayasan Arvels. Han når första kilometern på en 15,6. 3 Hayasan Arvels under press nu utom nummer 8 New Future när vi börjar slutvarvet. Så har det blivit en liten lucka till nummer 1 Small Talk, sedan 7 Rallycross. Femte häst nummer 10 Buick Brodde, snett utvändigt där 6 Floalts Alistiar. Där bakom finns 13 Delicious Brown. Sedan också nummer 11 Bravard Hornline och 12 Major Tom. Ut på sista bortre långsidan så ser vi i ledningen nummer 3 Hayasan Arvels med 8 New Future närmast. Tredje häst nummer 1 Small Talk. Fram som fjärde nummer 10 Buick Brodde i spåren försöker nummer 13 Delicious Brown. Nummer 3 Hayasan Arvels leder, snett utvändigt nummer 8 New Future, tredje häst nummer 1 Small Talk. Fjärde nummer 10 Buick Brodde framme som femte häst nu nummer 13 Delicious Brown. Med i spåren också nummer 12 Major Tom. Så galopperar ledande nummer 3 Hayasan Arvels. 8 New Future tar över närmast följd av nummer 1 Small Talk. Först in på upploppet kommer nummer 8 New Future, före nummer 1 Small Talk. Långt ut kommer nummer 12 Major Tom. 8 New Future leder, före nummer 1 Small Talk. 100 meter kvar och nummer 8 New Future har greppet om racet och är på väg mot segern. Nummer 8 New Future. Så skräller det till rejält här då i V5 2 med Jeanette Olofsson som tränare och Jörgen Sjönnesson som kusk, så vinner New Future karriärens första seger. Grattis Jörgen! Tack så mycket! Vad säger du om hästen? Det har ju gått så där innan. Ja, det kanske såg lite märkligt ut den offensiva körningen som jag gjorde med tanke på raden, men det är den typen av häst och jag har kört den rätt så mycket och känner henne väl. Hon är en häst med rätt så bra kapacitet, men har ju varit väldigt, väldigt osäker. Men idag kändes hon så mycket bättre i både värmningen och provstarten, så därför ville jag prova lite. Du använde hennes vapen där som såg ut att vara styrkan. Ja, det stämmer. Men hon var på det hela taget mycket stabilare idag och var bättre i travet, så att det var lite lättare. 43 gånger pengarna står det på oddsindikatorn. Det är inte riktigt så överraskad du är, med andra ord. Ja, det är ju löjligt att säga någonting annat, och det är väl det oddset hon ska stå i. Men som sagt, med tanke på hur jag körde så var det väl kanske 4,30 hon skulle stått i. Men ja, jag förstår oddset. Grattis! Tack så hemskt mycket. Och Jeanette, kom igen nu, smugit fram här bakom. Stort grattis! Tack snälla! Nu kom första segern. Ja, äntligen, som vi har väntat. Ja, förstår det. Vad kände du under loppet då? Ja, jag tänkte att han måste ju tro på hästen i alla fall som han kör. Men fick du upp segerfeeling då? Ja, men när man står där borta ser man ju ingenting, så det hade jag inte någon gång under loppet. Jag tänkte måtte hon hålla hela vägen, och det gjorde hon. Ja, hon var lätt. Ja, tydligen. Stort grattis. Tack snälla, tack. Jeanette Olofsson tränar, Jörgen Sjönnesson i sulken, och då skräller New Future rejält i det här loppet i Svensk Travsports grundserie.